Om jag vore lite modigare så hade jag velat vara en sån där skärmflygare som springer mot ett stup och sen kastar sig ut och glider iväg. För att för mig så har startsträckan nästan en magisk kraft. Och när du ska hålla en presentation så är det just en startsträcka du behöver. Någonting som kickar igång dig själv och gör att du får åhörarna med dig. Det handlar naturligtvis framförallt om vad det är du säger för någonting. Men det finns också en del trick med datorn och mobilen som du kan använda för att bygga en engagerande start. Och när väl starten är avklarad, ja, då glidflyger du med ett leende genom din presentation. Så håll i dig, för nu flyger vi.